Chinatown, San Francisco. Den är lite halvkalla dag, 16 grader va, bjuds det på. Jag tror att det ska vara varmt i Kalifornien, men inte idag. Man står en bjästabo mitt i gatan, som om ingenting hade hänt. Tjena, tjena. Mest fascinerande här att till och med poliserna som patrullerar här var kineser. Jag vet inte om det är ett krav. Eller så var det bara en slump. Det var en karatekatt också. Borta vajar till och med kinesiska flaggor.